Golding! Shoutouts till alla där hemma, YouTube, Twitter, följ allt! TheOzoneBattles.com Plus Digital Dirt. Plus Digital Dirt, bara för att det är mycket kärlek till dem. Och shoutouts till den snubben som hjälpte mig förrgår och höll dörren öppen när jag skulle in. Här är vi! Sticks i byggnaden, vi har t-shirts där bak. För alla ni som är där hemma, ni skulle ha snabbat det här. Rakt in i nästa battle, på vänster sida har vi Anstalten! Hallå, hallå! Det här var Anstalten igen. Jag gjorde en kärlekslåt här till min mest älskade vän. Hon är rätt kall till det yttre, men varm in i stinne. Hon kan matematik, fysik, hon är ett riktigt jävla snille. Höger sida, Von Hagen! Jag är den kaxigaste personen i hela universum. Så fort jag spottar så blev varenda jävel tvärst. Min lärdom är simpel, jag lär dem tekniken. Min lärdom är skit i vilken. Man har det inte, kom också. Shut the fuck up. Alright, let's do this. Vad bra, när du vill. Anstalten, det är vad du kallar dig själv. Du vet väl att varenda anstalt i Sverige är ett skämt. Du är ett skämt, till och med så ful att din mamma hon skäms. Och din kuk den luktar fläns. Jag känner det hela vägen hit. Men publik, grip sig av panik, det är snart över. För nu har Von Hagen kommit hit. Så Anstalten, han som satt alla över, sålde alla sina rim på pantbanken. Anstalten, som kom till denna battlematchen med sumpa hela chansen. Anstalten, Anstalten, jag vill bara ta ditt institutionsskadade huvud, sätta på trottoarkanten och stampa det hårt ner. Men jag ska vara lite snäll, så ge mig ditt texthäfte så jag kan slå dig på käften. Så du gråter på festen och blir utkastad från eventet. För på det här eventet så tillåts inte med nördiga bögar. Men publiken kommer nog ge dig en applåd för du kom hit här och prövar. Ställ upp och bli sågad och dödad. Time. Anstalten. Den ronden var rätt sjuk. Men jag undrar bara varför du luktar på min kuk. Du ser ut som om du vore bäst i världen på telesälj. Som om en chackpundare haft en jävligt fet lönehelg. Eller som om permoman har fått barn med typ sig själv. Jag kan din typ, du är en sån som önskar att du kunde rappa. Men du orkar inte anstränga dig, du vill bara slappa. Så du ger mig vinsten gratis, det är bara att tacka. Och du luktar så jävla mycket incest att du antagligen är din egen pappa. Ah, okej. Du är skiträdd nu. Skiter i blöjan på dig. Jag gör det till min bitch. Sätter en slöja på dig. Eftersom jag har mer cash än du så gjorde jag den här tröjan åt dig. Cyclone sa en dag en grej till mig. Sluta stressa, bara roa dig. Sluta drick så du läspar. Testa sno en god rad som är nice. Rhyme som är bra, det är klart att jag ska. Så bara kliva av din piedestal, ditt lilla as som Arman sa i sin rad en dag. Och jag upprepade denna dagen för den raden var så fruktansvärt bra. Anstaltens mor bestämde sig en dag för att skaffa barn. Hon gick 9 månader gravid, fet och ful och sen ploppades det ut en äcklig gång. Hon bara kollade på det direkt och bara, åh fy fan, stoppade tillbaka och bara tog navelsträngen runt din hals och ströt dig totalt. För du är ful, så fruktansvärt ful att när vi andra kollar på dig så har vi så fruktansvärt kul. Mm. Det är jävligt kul att vi alla ihop har kommit hit här och samlats. För det jag tänker säga nu är ifrån oss alla. Så jag uttrycker mig som den sura kinesen i Hawaii, Bufu. Bye also, fuck you, och håll käften. Du måste ha någon kraftig hjärnskada efter att ha typ tappats i golvet. För du har ADHD, damp och typ allting åt det hållet. Så, ta till dig kritiken. Tänk på publiken. De vill inte se en idiot som bara stampar och skriker. Det vill de. Ja. Choke! Yo man, shut the fuck up! Well, what's up? Choke, choke. Okej, okay, jag får köra freestyle. Det är inte riktigt min grej, men han är fucking gay. Kör! Det här kommer hamna på YouTube. Fuck you. Time. Here we go. Sista bandet. Oh shit alltså. Den här sista versen är bara helt ihop hapsad. Men jag kommer ändå få han utskrattad.
Så det blir lika bra att jag sätter anstalten i en låda såklart. Sankt Lars. Eller så sätter jag han i en annan låda. Fängelsehåla. Eller så delar jag dig på mitten och sätter dig båda. Jag tappade texten, men efter den här battlen så kommer jag slå dig på käften. Nej, men anstalten, när du kom på ditt namn, vad fan tänkte du på? Jag tror att det är bara för att han har så många kriminella män i sitt rövhål. Och du tar det här på allvarligt, jag trodde vi skojar. Du är ingen anstalt, du är inte ens en fotboja. Men om du hade varit en anstalt så hade du varit en öppen anstalt såklart. För både en öppen anstalt och du saknar bars. Anstalten, det grövsta brott du någonsin gjort i ditt liv var när du var 8 år på ICA och snattade. Och bara för att du puffar massa weed betyder du inte en fet jävla rappare, så fatta det. Så jag säger som Jimmy Pistol, Von Hagen for the president. Och du har ju lika dålig andedräkt som dictionary, fan andedräkt skulle jag rimma på. Och jag är din tandläkare, varsågod, ta en Pepsodent. Alla som har sett hans förra battle vet att han är oavbrutet kass. Jag sätter Von Hagens rapp i en låda. Utedass. Alltså choka tre gånger. Får jag ta det lugnt? Ja. Jag har den här stilen. Ta pappret. Du ser helt efterbliven ut när du flinar och andas med din öppna mun. Du är inte längre sämst i Landskrona, nu är du sämst i Lund. Så man borde kastrera dig eller avliva dig typ som en hund, fast det vore synd om din mamma för du är hennes enda kund. Time. Ozone Battles, Von Hagen on Stalten. Check us out, ozonebattles.com, Facebook, Digital Dirt, big ups to them. We got the ring battles, how huh? Ni kommer få se dem a lot later. T-shirts on that shit, kolla upp dem på nätet, we got them. Och allt annat jävligt roligt som jag bara liksom väljer att peka fingrar åt. Domarna! Okej, vi är tillbaka. Domarna har sagt sitt, de har dömt den här battlen mellan Anstalten och Von Hagen. Och det verkar som Von Hagen tog hem det. Shout out Sticks of Big Night at the ozonebattles.com. Cop a t-shirt. Peace.